antagligen stämmer det, eftersom jag själv strävar till exakthet. Det känns ungefär som att ägna sig, för att ta en bild från sporten, att ägna sig åt ett skarpskytte mot rörligt mål. Om jag lite vidare utvecklar det här så ordens värld är ju en serie ljusbrytningar i språkets landskap som gör att ljuset hela tiden skiftar läge och intensitet. Och när man vill åskådliggöra det här i sitt författarskap, så gäller det att hela tiden fokusera sig på nytt. Det må gälla ansikte eller landskap eller själslägen, begrepp som ju delvis täcker och kompletterar varandra. Ja, liksom själen och kroppen är i samspel, så förekommer det dialog mellan människan och rummet, mellan ansiktet och landskapet. Det är en ständig växelverkan. Om vi då tillämpar det här på en speciell genre som poesin, så gäller det att fånga ögonblick i flykten, eftersom ljuset växlar ögonblick för ögonblick. Och en dikt kan tänkas vara en serie snapshots som tillsammans bidrar till att ge bilden skärpa. Jag skulle då i det här läget säga att med tanke på den här processen, att carpe diem blir då fritt sagt på latin carpe momentum, eftersom ögonblickets ljus hela tiden skiftar. Jag ska börja med en sån här lite mer utåtriktad dikt. Jag vet när gårdagen för ett ögonblick bröts. Det finns exakta dokument. Det var klockan 9.03 och radion var på. Med strömavbrott i Sydsverige, där västvinden först slog till. Och attentat i Tel Aviv, där människor ströddes ut över gatan. Det kan hända igen. Man blir beroende av att döda. Imorgon väntas vädret klarna på många håll. Och det finns ansikten vana vid att blunda, som lyckas klamra sig fast vid solen. Men något är oåterkalleligt förbi. Här, i Orienten och överallt där verkligheten slår igenom. Och det viktiga i skrivandet är ju då inte rummet utan
utan tiden som hela tiden befinner sig i glidning och med ögonblickets ljus vet man inom sig att ens föreställningsvärld hela tiden förskjuts. Att finna det rätta uttrycket är närmast ett avlyssnande vars skapande fas, för att ta ett uttryck ur musikens värld, liknar tonträffning. Det rätta uttrycket blir väl då i konsekvensens namn mera tonalt än lexikalt, och bildfältet kan snarare beskrivas som färg en linjedragning. Och hela greppet på uppgiften, så vitt jag kan se, är snarare impuls än definition. Naturligtvis kan ju då det exakta uttrycket inte betraktas isolerat, utan det är en del av en helhet, eftersom varje text har sin egen valör, sitt eget tempo och sin egen andning, och som ett fulltonigt liv i vår verklighet så äger varje text också ett då, ett nu och ett sedan, antingen implicit eller explicit.